Novali Jensen. Ja. 2-2 här hemma mot Onsala i vad som kunde ha blivit den avgörande matchen i serien. Din bild av matchen? Alltså jag tycker att vi inledde ganska bra. Har ändå övertag, men sen så tappar vi det mot slutet i första halvleken. Vi spelar fast oss typ på en sida hela tiden och får inte till några riktiga vändningar och så. Och Onsala gör det bra offensivt, så ja. Ja, det stod 1-1 i halvtid där. Ja. Hur skulle du summera andra halvleken då? Nej, typ fortsatt sista på första halvleken. Sen så tycker jag väl ändå att vi är det bättre laget, men vi kommer inte till några riktigt vassa avslut typ. Själv stod du för 2 assist idag. Ja. Vad kan du säga om de målen? Första får bollen typ, driver inåt och går på avslut och så blir det stolpe. Och så tar Matilda och gör mål där. Ja, och andra kommer på löpning på kanten och spelar typ snett inåt till Amanda som skjuter in den. Ni hade ju 2-1 här till sista sparken. Mm. Ta oss igenom situationen. Ja, det är väl, vi får en frispark mot oss sista sekunderna typ utanför straffområdet och de skjuter in den och nickar in den. Som vi sa tidigare så kunde ni avgöra nu, men nu leder ni ju med ett visst antal mål och har 3 poäng fortfarande till godo mot IFK Värnamo på en andra plats. Hur ser du på chanserna att ta er till kvalet till Elitettan? Nej, men jag tror att om vi ger allt sista matchen så tror jag att vi har väldigt goda chanser. Så jag tror att vi tar in det. Tack så mycket. Tack. Och stort lycka till i nästa match. Tack.